Kusar 4.6 är nu en reflektion på 4.2. Detta är drag och slag samtidigt. Här, i och med att jag åker iväg, så kan jag nu inte komma in som i 4.5, utan jag kommer på utsidan av motståndarens arm. Jag måste här trilla med. Här skapas nu en öppning. Jag kan göra en faxa mot motståndarens hals och snabbt tillbaks och täcka upp och skydda mig mot den armen som ligger. Nu när vi förevisar denna här, så gör vi den oftast upp i luften här för att den ska synas. Men generellt så är det här enormt tajt, så jag vill gå längs med armen för att hela tiden vara skyddad och ha så mycket kontakt som möjligt. Senare kommer jag också vara medveten i den här om denna armen.